Hallå, Angelica här. Idag så är det 31 mars 2012, jag precis sprungit. Idag är det lördag och det betyder ju Kina mat. Och bara chilla och ta det lugnt och leka med den här lilla gumman. Oj. Hej. Hej Fia. Fia. Lyckoman. Hej. Ja, så är det. Lördag som sagt, skönt. Hoppas det är bra på tv ikväll. Lustigt att det snöar lite grann och sånt där. Nu ska vi väl fortsätta leka lite. Ja, ta den då. Nej, jag vill du gå in? Ska du gå in? Gå in då. Ska du gå in? Titta, du kommer. Titta där. Vad är det? Åh, försvinner hon. Det var inte intressant att leka med mig längre. Hej, hej.